Fan, jag ger honom. Hajde, vänd på den. Och han lyfter på tassen. Ser du? Ja, precis. Och därifrån. Jag gillar Harry som fan. Du gav ju inget kött, va fan, vad är det? Han blir rädd. Han vill ha hela, eller? Kom. Men, fan, jag vill gå. Han kommer tillbaka, det är du. Ge han lite, Harry. Bert, jag orkar inte, jag ger. Alltså, det är fan sjukt. Han älskar Harry. Du borde gett honom lite. Han såg just det. Kaka och grädde. Han byter Bosnien. Adam, kom igen, snälla. Adam, kom igen. Jag kommer igen, Adam. Jag klarar inte av.